76 poäng. Absolut godkänd. Jättebra. Släpper in 100. Katastrof. Vad är du nöjd med? Jag är nöjd med att vi har 76 poäng. Absolut ingenting annat. Hur laddar du om nu inför nästa match? Efter en sån här tråkig början på säsongen. Ja, det är inte så svårt. Vi kommer väl gå igenom lite mer vad vi vill göra, vad vi vill ha ut. Och jag tycker att vi allihopa måste titta oss lite i spegeln och fundera på varför vi är här. Är vi här för att gå runt på plan eller är vi här för att spela? Det är ändå högsta ligan. Jag tycker man ska vara med lite, att det ska vara att jag motivation nog. Men jag tror på att tänka om lite hur jag motiverar allihopa. Du säger att ni släpper in 100 poäng, det är förstås på tok för mycket. Är det defense som ni kommer definitivt kommer fokusera på den nästa framtiden? Ja, och även lite vad vi letar efter i offense. För nu tycker jag vi har 76 poäng med lite tur faktiskt. Men defensivt, det är någonting vi måste lösa. Någon spelare vill ändå säga att har gjort ett väldigt bra jobb matchen idag? Jag tycker de yngre tjejerna som jag hade inne på slutet gjorde ett fantastiskt jobb. Det är alltid lätt att hoppa in och spela utan press på sig, alltså ligga under meter mycket. Men hon kliver in och visar lite stolt i alla fall. Och det är bra. Det är viktigt så att vi inte... Jag menar, ni torskar med 24. Vi hade lika gärna torska med 48 om vi inte hade jobbat och sista 5-6 minuter. Tack Jens. Du vann ju coachmatchen här mellan dig och Jens Tillman. Ja, berätta om matchen. Jag tycker Marbo inledde starkare när vi spelade med annan försvar. Men sedan så byter vi till zon och får problem med Liam Metcalf. Och framförallt när vi korrigerar zonen lite under tredje, fjärde korten då, så fungerar det riktigt bra och där vinner vi matchen på. Och det kanske också är ett resultat av att Marlboro får in sin amerikanska dagen innan och inte förberett sig naturligtvis mot zon. Så visst hade jag det i baktanken också. Sneglade över någonsin över och kollade på Jens Tillman vad han gjorde? Ja, jag försökte spana in där. Vi pratade om den här snusen som han brukar lägga in, men han hade ju inte lagt in någon nu då, så han kanske gjorde det för att han visste hur det kanske skulle gå. Berätta om året Sundsvall Saints. Helt nytt lag nästan. Egentligen kan man säga att vi är 8 nya spelare kommer att utifrån. Vi saknar en amerikanska till nu, en utländska till. Sedan har vi då 2 egentligen inhemska spelare från Sundsvall då, som inte har varit med i laget så mycket. Så det är egentligen 10 nya spelare om man säger så. Då. 8 utifrån och 2 egna från juniorleden. Och vi värvar många stockholmare och sen utlänningar. Så det är konceptet. Norrlänningar, stockholmare och utlänningar. Så idag gick det bra. Vi får se hur det går i framtiden. Anna Höglund, förra året lagkapten i SM-guldvinnarna i Solna Vikings, kom till er. Vad betyder det? Väldigt mycket. Hon visar framförallt vägen hur man tränar, professionellt uppträdande. Hon är ledare på plan, ledare vid sidan av plan. Hon gör mycket saker som inte syns i statistiken, så det är fantastiskt att få in en sån tjej i laget. Målsättning då inför året här? Ja, fortfarande. Vi ser det som en 2-årsprocess där i år är tanken små slutspel, men att fortfarande få ihop tjejen och trivas så jäkligt kul så att de stannar ytterligare ett år och vi kan söka fler pusselbitar för att kunna utmana de 4 stora. Tälje, 08, Zona och Luleå. Tack Henrik. Tack.